namn innan jag ska. Nu har jag bara tagit koll på dem. Tjena. Hej. Tjena. Vi är ute i Vallentuna nu igen. Vi ska in på ICA, handla lite grejs. Och sen drar vi ut till min farsa. Vi får hänga igenom porten. Kör fyra stora istället då i så fall. Ja men det är fan. Ja. Det är fan. Ja, nice. Det är fan varmt i den här kylen. Men för att en sån där liten, då går du åt till en typ och ska köra i vanlas. Kul att. Så egentligen ska man köpa en. Men nu ska vi köra på den här? Standarden bara. Vi hade standard också. Det var bara långt. Ja, kör den där. Vad ska du ha då? Och så lägger vi juicen i kocken. De har bara fem stycken. Kör den och bara. Hur många ska vi ha? Ska vi ha fem eller? Ja, fem räcker. Tror ni fem räcker? Ja. Det är allt som finns i alla fall. Man får shoppa. Hur shoppa? Det blev lite scour cream. Scour cream. Ska man det där lär inte räcka hela jävla kvällen, vi får ta två smaker i alla fall. Alex, fångar du eller? Ett tvek, kör. Nej men. Nej men väst. Fruktkombi låter som ett fikuspel. Ska putta ett allt där. Nu ska vi gå. Det är bara spartips. Skogen, frispåse. Så. Vad kan det vara spartips då? Att man tar fryspåsar. Alltså, varför tog vi inte bara blomsterpåsen? Är de gratis? Jag vet inte, skogen. De är gratis. Det är alldeles för varmt i skogen. Hur stular du upp dem här? Eller Converse fan, det är ju typ hål i dem. Nej, jävla skit fan! Åh jävlar! Han har fan blåst in under. Hur som fan att den... Vänta, va? Vad fan är det här för grejer? What? Men skogsbil inte nej, till det är för... ögonlocken. Men... Ja. What? How is it even possible? What? Vänta, hade ögonlocket tryckt in och tryckt upp hela huven? Ja. Jävla säkert alltså. Jävla säkert. Nej, det där är säkert. Då får den ligga i bilen tills vi fixar den. Nej, sätter den bak sen bara såhär. Ja, men den sitter... Dra ner motorn och bara... Den sitter inte fast. Bimmers in Sweden. Dra på häng. E39. Det var lite svårt här. Ni kör ner i garaget. Ja, vi kan bli röpa där. Men vad är det här? Jo. Nu får vi in bilen här. Se inte att den funkar. Jo. V6:an är igång. Ja, du är påskiten. Nej, det räcker. Stopp. Du är inne. Ja.
Jag hade tänkt att jag skulle försöka ta bort framskärmarna på min Nissan. Och för det går en kabelhärva typ i hjulhuset. Visst är de här omlackade? Ja, hela bilen är omlackad. Mm. För det går en kabelhärva så här skitdumt inuti hjulhuset. Så när man sänker bilen så tar däcken i kabelhärvan. Så man kan lägga upp kabelhärvan högre upp under framskärmen. Så den inte tar i. Ta däcken i härvan? Ja, om man sänker bilen och sätter på feta fälgar. Så den ligger här? Ja, den ligger under plasten. Mm. Skitdumt. Vad är det? Är det original? Ja. Okej. Det står en juicegrogg här. Nej, det är inte smaken på Stoffens juicegrogg. Nej, men den får ingen smaka för den ska med upp till Dalarna sen. Ja, det ska den fan. Ska jag vänta på droppet? Så jag bara... Ja, du kan. Fan. Jag repar lack. Lackskada! Kapsylen nuddar din dörr. Sorry fan. Ja, men den har så jävla lack. Kolla här tappade mycket någonting när vi stod och skruvade. Sorgligt. Mickes fel. Mm. Klart. Snälla kapsyl på den eller? Simon som alltid har kapsyl i fickan. Jajamän, okej. Nu har jag fått bort sidokjolen i alla fall. Fan vad tråkig han ser ut nu. Mm. Ja, faktiskt. Ser jättehög ut. Right. Så jag är ju fan upp på det här. Det är så jävla runkigt där inne. Det är någon jävla hemmapul. Så jag går in istället, ja. Vi hörs snart, Kripp. Vi får se vad för skoj de hittar på här inne då. Det var blott och spikade ett tag! Alex, det var ju jag, Matte och Joel. Blott och spikade ett tag! Och Jaurell och Gabbe. Ja, just det. Det var ju Jaurell och Gabbe som drog ett tag. Jaurell var brutal. Men så fort du tasrar mig får du släppa. Kan så får du få den där så bara. Så fort jag får stöten får du släppa. Sätt den emot och så bara. Du får inte hålla i den. Mitt namn är Alex och jag ska bli tasrad. Är du beredd? Ja, kör. Ah! Fuck vad äckligt, det gjorde inte sånt som jag trodde. Pappa, handflata på sin hud. Alltså, så här. Nej, du ska inte göra på handflata. Är du galen? Men, ja, men, nej, det är där du kan fucka nerven. Genom tröjorna är bra. Fuck det. Alltså, man vill inte döda. Nej, men fuck det, jag spottar snusen på dig. Det gör inte så ont som man tror. Alltså, vill du prova igen? Kör på andra. Prova på bara arm då. Ja. Ska jag prova lite längre? Lite längre. Okej, visst. What the fuck is this? Alex. Jag får bara arm bara, fuck. Kör på här, kör på här. Är du beredd? Ja, kör. Ah! Fuck! Det är helt CP! Aj! Du är helt CP, gör det! Aj, vi kör på huden nu. Fuck! Du är vilken gangster! Kör här. Nu är det inte så farligt, eller? Håll in bara. Ah, fuck! Det är bara, musklerna bara drar ihop sig i armen. Men håller du inte det? Du är fan ingen match mot CSG, alltså. Ja, du höll in och tryck emot. Det här är det här som trycker. Du trycker mot huden och så trycker emot. Ska jag rädda? Ja, kör. Det gör inte så ont. Rätt muskeln där. Det kanske jag inte har någon laddning för. Men den smattrar ju så fan. Alltså det känns som att någon typ nyper dig skithårt i armen. Jaha. Det gör för själv. Alltså det verkar inte så jävla farligt. Nej, jag tror han skulle... Ja, jag tror han skulle bara stå på. Ja, det var det jag hade förberett mig på också. Att det bara skulle ramla ihop. Men det här, jag tror inte det här är lika krut. Det är mer som det riktiga här. Men det är inte volten som är det man ska kolla. Det är amperen som är... Nej, kolla. Det är typ mer effektivt. Om någon kommer fram till en, ja. Och man bara gör så här va? Ja. Det är typ läskigare än att göra på någon. Då kommer ju lubb, alltså hade jag sagt att jag hade lubbat på en gång. Alltså om jag hade blivit tasted skulle jag inte sluta, inte med den där. Det är så ont gjorde du inte. Nej. Så att du skulle springa iväg. Ped och Alex bara, jag skulle inte sluta, jag skulle bara, charge on through liksom. Du kommer känna att musklerna drar ihop sig i armen.
Ska vi köra vanligt? Kör bara huden. Kör genom tröjan, jag kör huden direkt. Men jag höll inte in så länge, men kör bara så. Kör då! Kör så. Känner du, det gör inte så ont. Dra musklerna här. Exakt. Det verkar jättekonstigt när man gör direkt på huden. Ja men hallå, kolla. Andreas reggade när jag höll den så här. Ja, jag drog in den, då reggade den. Ja men den får inte kontakt från där du rör armen. Det är då det gör ont. Det var, det, men han ska ta den emot, du ska ha liksom en bit ifrån. Vadå han gör ont? Aha. Jag tänkte precis innan här, så vi ser. Ja, tar jag eld så får du fan stoppa. Nej, vi kommer inte göra det. Åh! Det gör det känns. Ni är värre på tröjan. Men, du ska inte ha den emot. Du ska ha den precis typ såhär innan. Vadå Andreas fick bara rycka till? Det är den typ gjorda de måste trycka in. Det blir inte samma effekt. Det är när du kommer såhär innan, då blir det såhär. Ja. Innan då blir det såhär, då nyper lite såhär. Ja, för när man håller bara emot, då känns det som att man nyper dig jättehårt i armen. Sen när du flyttar på armen, då, gör du, då sticker men, det till. Det är precis när det är lättare, då är det såhär skriker till. Liksom. Ja, det är då det gör. Det är fort när man... Micke, du borde prova bara. Jag kan göra det sen säkert. Micke, här, jag kan göra... Varför har du ugnen igång? Micke. Det gäller epatraktorer också, horungar! Hallå mobbepojke, se på vad han gör! Alltid hör gnäll! Kribba, det är inte slut, han har mer batterier. Han reloadar snart, blir det mer. Han har fler batterier. Stopp här, stopp! Time out! Emily berättar! Emily, story time! Ja, ja men så här. Du behöver inte trycka upp den i ansiktet på den. Nej, men hur, du behöver inte trycka upp den i ansiktet på den. Så du puttar med en bomb i stället, vad fan ska du här ner? Sådär, kolla! Det är inte säkert att jag skit bra. Men jag vill inte se din fot med när du ska filma mig. Förlåt. Så. För jag gillar inte fötter. Jag vet, jag glömde men jag... Jag kommer att smyga is. Jag är för kort också för att ens kunna nå dig. Men hallå, skärp dig, sluta spark ja, nu. Ja, okej, vad är det? Va? Vad vill... Du skulle ha gnäll story time. Jag skulle inte ha gnäll. Jo, det skulle du. Det var därför jag började filma dig. Nej, jag sa bara att jag brukar inte dricka så mycket. Ja, ja. Gnäll. Vadå gnäll? Det är ju gnäll. Det är för fan inte gnäll. Du vet att det inte är gnäll. Allt du gör är gnäller. Du, allt du gör är att vara dum i huvudet. Han menar ju en nyckel, han menar ju en nyckel! Han menar ju tian! Tog du på riktigt upp en tia? Ja, jag var här, jag fick en av Andreas idag! Jag fick en av Andreas idag! Jag bara, jag fick en av Andreas idag! Och han menar, det var inte sån tia jag menar! Ja, men det är fan tians nyckel! Ja, men det fattar inte jag! Jag tror nu jag känner jag att alla är lite småttor! Jag vill att du skulle åka hem! Vad fan ska jag med en 10 krona till när jag står och meckar? Du, jag har en telefon som man bara... Alltså du vet hi-fenan Sony Ericsson, den kunde man bara skriva ut med pengar. Nej men vänta, stopp. Jag tror du ville ha att, alltså, att det var en gammal nyckel som du så. Bara kunde skriva upp. Så.